Hej, jag heter Ludde Håkansson från Soul Squad och det här är Nike Kyrie 4. Det här är 80's edition, en del av The Decades Pack. Perfekt för dig som vill sticka ut lite. Du kanske inte får Kyrie's handles, men du får i alla fall samma förutsättningar till att vara lika kvick som honom. Jag tycker verkligen om den här modellen och designen. Och är det någonting de verkligen har lyckats med så är det sulan. Greppet är jättebra och en av de absolut bästa jag har testat. Och grepp är väldigt viktigt i mitt spel. Zoomärdämpningen i sulan gör det till en väldigt bekväm sko. Nike Kyrie 4 finns online på solestory.se i massa färger för både herr, dam och barn. In och hitta just dina.